Ett samtal med en av utredarna i den senaste palmutredningen. Av mig, Jeremia Karlsson. Jag pratade den 17 september 2022 med en av palmeutredarna som var med vid den sista palmutredningen. Den som resulterade i utpekandet av den så kallade Skandiamannen Stig Engström som misstänkt gärningsman för mordet på Olof Palme 1986. Mina frågor till utredaren handlade om några av de centrala ögonvittnena, men samtalet kom även att handla om annat, bitvis mer intressant än det som jag hade förberett. Utredaren vill vara tydlig med att svaren på mina frågor inte är ett formellt svar från den gamla Palmegruppen, men han lyfte gärna sina teorier om forumet känns rätt. Angående vittnet Anders Björkman menar utredaren att det var fel att Hans Holmér kallade honom riksfyllot. Han var tvärtom ett trovärdigt vittne. Utredaren berättar att tidigt under utredningen trodde han att det fanns en väntande gärningsman, som vittnet Ingemar Elius vittnar om. Men att han nu är övertygad om att den som Ingemar Elius såg väntade i själva verket var vittnet Anders Björkman. Angående Ingemar Elius säger utredaren att detta med att han ska ha haft blicken riktad framåt mot Dekorima en längre tid inte stämmer. Ingemar Elius stod parkerad på ett sätt som gjorde att han var tvungen att ha utkik efter polis och annan trafik, vilket Ingemar Elius säger i förhör. Det sällskap som Ingemar Elius hävdar passerade den väntande gärningsmannen är troligen Anders Björkmans sällskap. Men detta sällskap passerade mordplatsen cirka 4 minuter innan mordet skedde, vilket tyder på att Ingemar Elius bör ha observerat dem innan han vände och ställde sig med uppsikt mot Dekorima-hörnan. Anders Björkman missade att rätt uppfatta huvudbonaden som troligen var en keps med eller utan öronlappar. Han iakttog gärningsmannen endast en mycket kort stund. Det var svårt för Anders Björkman att se det snabba förloppet. Utredaren tänker sig förloppet som så att Stig Engström har lämnat Skandia och gått norrut på trottoaren för att ta bussen från Odenplan. Vid eller i närheten av butiken Sari har han stött på makarna Palme, där även en konversation, ordväxling, kommentar kan ha ägt rum. Sen har makarna Palme gått vidare och Stig Engström har vänt om och gått efter dem. Jag ställde frågan om mordvapnet. Hade Stig Engström ett sådant med sig? Utredaren menar att de tidigare utredarna naturligtvis borde undersökt detta under 1986 genom att bland annat ställa frågor till Stig, hans bror, arbetskamrater och hans fru och exfru. Men detta gjordes inte. Detta är förvånande med tanke på att man omnämnde Stig som en eventuell gärningsman i Palmerummet i början av 1986. Det var inte heller någon brist på utredningsresurser. Utredaren kan tänka sig möjligheten att Stig Engström kan ha ett vapen från Indien där han bodde och där hans föräldrar bodde. Det var inte ovanligt att föra med sig sådant hem från sådana länder. Det kan vara så att vapnet har legat på Engströms kontor en längre tid. Det kan vara så att han burit det för sin egen trygghets skull. Den här kvällen, den 28 februari 1986, kan Stig Engström ha velat bära hem det innan han skulle vara borta på semester. Han kan ha tyckt att det känns tryggare att ha det med hem när kontoret på Skandia varit obevakat. Utredaren berättar att NFC sköt 8 skott med vapensamlarens ena vapen, men vapnet var i för bra skick och lämnade knappt några som helst spår. Och de gick ej att jämföra med mordkulorna vars kondition och spår tvärtom var i allt för dåligt skick.
Jag ställde frågan om betydelsen av Lisbeth Palmes utpekande då hon pekat ut Christer Pettersson, en person som till utseendet inte alls liknar Stig Engström. Utredaren sa att hovrätten har dömt ut Lisbeth Palmes utpekande då hon styrdes att peka ut någon som hon visste var alkoholist. Jag ställde frågan om Stig Engströms medverkan i media, om det inte borde vara så att Lisbeth Palme kände igen honom som gärningsman om hon såg honom i TV. Men utredaren menar att det eventuellt var så att Lisbeth Palme inte såg gärningsmannen i ansiktet vid mordtillfället. En svår chock kan också göra att minnen försvinner. Det kan även vara så att Stig Engström följt mediebevakningen och dragit slutsatsen att inget vittne beskrivit gärningsmannens ansikte för polisen. I vart fall inte i början av utredningen. Utredaren berättar att detta med att Stig Engström och hans hustru Margareta skjuter upp semestern som de ska åka på dagen efter. De skulle ha åkt till fjällen på lördag morgon men avreste istället på söndagen. Det är möjligt att Stig Engström då började planera sin historia. Stig Engström ringde till en kollega på Skandia för att få reda på vilken tid som han stämplade ut. Den kollegan hänvisade till en annan kollega. Den sistnämna bad att få återkomma senare med svaret då han var i färd med att spela tennis. Detta svar räckte för Stig Engström och förstod då att tiden registrerades och att han kunde få problem med detta. Utredaren tror att det var där och då som hans planering började. Om tiden inte registrerats kunde Stig Engström i efterhand ha menat att han lämnade Skandia så pass tidigt att han helt missat mordet och fick reda på det via media först på lördag morgon. Om nu någon skulle fråga. Även fast väktarna såg Stig Engström lämna Skandia skulle de knappast kunna hänga upp klockslaget på något. Oaktat om Stig Engström var gärningsman eller vittne så begrep han att han gick ut före mordet oavsett vad klockan var. Utpasseringstiden som han senare fick lämnade han inte vidare under lördagen. Innan Stig Engström fick utpasseringstiden från kollegan ringde han till polisen klockan 12.20 på lördagen och lämnade sitt tips. Före klockan 12.20 på lördagen fanns inga uppgifter om Stig Engström. Om utredaren minns rätt så nämnde de på nyhetsinslaget på TV klockan 12.00 ett signalement på en man med en mörk rock. Det kanske var det som gjorde att Stig Engström kontaktade polisen. Dessa telefonsamtal till Skandias personal och till polisen och att följa med i mediebevakningen på TV skulle Stig Engström inte kunnat gjort sittandes i en bil på väg till fjällen. Mobiltelefoner fanns inte då. Detta kan vara en anledning till att de åkte först på söndagen. Utredaren nämner att Stig Engströms passerkort fungerade som en nyckel och var inte kopplat till någon redovisning av arbetstider, lön eller flextider. Under lördagen kontaktade dessutom Stig Engström Svenska Dagbladet, vilket resulterade i att en journalist och en fotograf åkte hem till Engströms i Täby. På söndagen var Stig Engström med på bild i tidningen och därmed var hans ansikte bränt för eventuella framtida fotokonfrontationer. Stig Engström hävdade även att flera tidningar sökte honom, men i själva verket var han inte känd av någon media vid denna tidpunkt. Att Stig Engström blev upptäckt av vittnet Yvonne när han sprang uppe på åsen kan ha gjort att han kände att det var kört för hans del och att det var därför han gick tillbaka till Skandia. Stig Engström kanske trodde att Lisbeth och även Anders Björkman för den delen såg när Stig Engström gick ut från Skandia. I så fall var det bara en tidsfråga innan han skulle bli gripen då polisen skulle få information om honom från väktarna inne på Skandia. Stig Engström visste ju också att Lisbeth överlevde skottet. Men enligt utredaren är det inte säkert att Stig Engström gick tillbaka till den direkta mordplatsen. Eventuellt gick han direkt till Skandia och det är oklart vilken väg han i så fall tog. Att vittnet Yvonne
uppe på åsen såg att Stig hade en väska för vapnet kan ha gjort att han senare skaffade en handlovsväska. För enligt förhör med hustrun Margareta var handlovsväska något som han bar endast under ett par års tid. Utredaren poängterar att Stig Engström gärna visade upp denna i olika sammanhang. Vidare är handlovsväska mer av en sommaraccessoar, då en kavaj och rock har många fickor där man kan förvara till exempel nycklar och plånbok. Eventuellt skaffade Stig handlovsväska efter att ha blivit upptäckt uppe på åsen med en väska. Väskan som Stig Engström hade uppe på åsen behöver inte ha varit en handlovsväska. Det kan ha varit en väska där han förvarat vapnet. Jag lyfter fram att det också kan rimma med att han tagit vapnet med sig från kontoret. Han hade inget behov av något hölster att bära vapnet i, utan hade bara som plan att frakta vapnet från arbetsplatsen och hem. Därför kan den ha varit obältad. Om utredaren minns rätt så skrev media om en man med en väska på måndagen efter mordet. Enligt utredaren var Stig Engström en tillfällighetsförbrytare och heller inte del av en konspiration. Utredaren menar att de vidtog åtgärder för att undersöka Stig Engströms eventuella kopplingar till främst Stay Behind. Men sådana uppgifter framkom inte. I förhör som utredningen haft med Stig Engströms före detta hustru Margareta har hon inget minne av att Stig Engström haft glasögon överhuvudtaget under 1986 eller tidigare. Hon berättade senare att Stig Engström som tidigast kan ha haft glasögon 1987. Vi kommer även att prata om vittnet Nicola Fauci och de så kallade 43 sekunderna. Utredaren berättar att man inte förhörde Fauci igen, men att den man som gick bakom makarna Palme vid Skandiahuset troligen var Stig Engström. Det finns ingen kunskap i utredningen om några okända vittnen som ej gett sig till känna. Enbart gärningsmannen var okänd och den man som gick bakom är oidentifierad. Jag ställde frågan om mötesscenariot, men utredaren håller den teorin som osannolik. Makarna Palme, sonen och hans flickvän hade pratat om att fika efter biobesöket. Det blev inte av, men om det hade blivit av, skulle då Olof Palme ha tagit med sig dessa tre till ett viktigt och hemligt möte? Det är osannolikt. Jag frågade då om taxichaufförens Anders Delsborns uppgifter om ett möte mellan makarna Palme och mördaren som han ska ha iakttagit vid sin väntan vid trafikljusen. Jag lyfte att Anders Björkman borde ha märkt mötet på samma sätt som han borde ha märkt en väntande gärningsman vid Dekorima. Utredaren menar att man inte kan utesluta ett möte mellan Stig Engström och makarna Palme norrut sett från Anders Björkmans position. Eventuellt har det skett ett samtal. Stig Engström går sedan i kapp och skjuter. Jag frågade även om Skandiahuset och utpasseringssystemet. Stig Engström hade ett passerkort, en blipp. Han tog vid arbetsdagens slut trappan ner, blippade och kom ut i receptionen där väktarna satt. Och sedan ut på trottoaren. Där har han troligen gått norrut och sett makarna Palme vid Sari. Jag frågade även om Stig Engströms vittnesmål om mannen i gränden. Har polisen testat om det från trappkrönet är möjligt att se siluetten av Lars Jeppsson och därmed rita av den som om man sett honom framifrån? Svaret är att de inte har gjort det, men det borde ha gjorts tidigt i utredningen med det befintliga ljuset som fanns på platsen då. Utredaren nämner en intressant detalj i Stig Engströms vittnesmål. Stig Engström berättar att han tittar på klockan när han går mot mordplatsen. Detta är sannolikt en lögn avsedd att ursäkta att han inte sett något av vad som skett innan mordet. Normalt
skulle en människa som går och tittar på klockan ändå uppfatta vad som sker framför en om någon blir skjuten och ligger på marken längre fram och människor strömmar till. Stig Engström framställer det som att han tittar på klockan hela vägen tills han plötsligt befinner sig vid den skjutne Olof Palmes kropp. Syftet för Stig Engström är att visa att han inte hade någon blick framåt och kunde se något innan mordet. Han kunde då i förhör säga att han aldrig såg Anders Björkman och inte heller makarna Palme eller gärningsmannen. Jag frågade även vad det skulle syfta till att Stig Engström sa att han endast hört ett skott. Utredaren tänker att det kan vara ett sätt för honom att göra sig mer trovärdig. Utredaren berättar att när Stig Engström dog såg lägenheten han bodde i genomsökt ut. Exhustrun Margareta ville att Stig Engströms bror skulle förstöra datorn. Enligt Margareta fanns det saker som Stig Engström skrivit om henne och det var negativa saker. Men Margareta kunde inte nämna något exempel på någon sådan skrivelse. Varför var hon angelägen om att datorn skulle förstöras? Margareta hade nyckel till Stig Engströms lägenhet. En intressant detalj är även att Stig Engströms storebror skickade vykort till Stig Engström utan text. Vykort som föreställde en solnedgång. Vad betyder det? Kan han ha känt till något om Stig Engströms skuld? Och att han försökte säga till honom att han skulle bli påkommen. Att slutet skulle komma.